Ja, men det kan man säga på Animal Planet. 80% se en val. Det är klart man... Delfiner. Delfiner, hallå. Jag kollar på Baywatch. Ja, jo, men de sa det, delfiner, det var ju... Ingenting. Ja, men det är det man vill se, delfiner då. Det är ganska enkelt. Vad snygg det är, Daniel. Jag tänker inte åka bort. Jag tänker titta på en båt i 3 timmar och hoppas på att se en val. Ser man en val och kanske på 400 meter bort och jag ser så jävla dåligt så måste jag ju... Vad var det? Vad är det? Nej. Jag är hellre hemma och ta lugnt. Ska vi strunta i valen då? Skit i den jävla valen. Jag åker till Naturhistoriska i Göteborg och se en död uppstoppad val. De har upplevt på nära håll. Inifrån. Satsa på... Deep inside.